Vänta, nu kör vi. Ja. Jag ska försöka få den att komma in i näsan och sen ut i munnen. Ja. Ja, den har åkt in jävligt djupt i alla fall. Sådär. Nej. Vad är det? Den har försvunnit någonstans. Jag vet inte vart den här längre. Vad men du måste ha någonstans i fan. Känner du det här? Jag vet inte om den här längre. Hon känner det här, annars är fan inte ner vår än gör. Alltså. Gör så här. Hon landar när du känner i halsen. Det fan alltså. Gör så här. Ja. De är ju fing i munnen då. Men vad konstigt det är när man inte känner på någon sida i näsan. Ja, man... Det är här jag har den, eller hur? Kolla, kolla, lyssna på hur jag andas in. Det är lite täppt. Ja, den är där, men den finns inte där. Den finns inte här längre. Den har gått in någonstans här inne. Någonstans där inne i borren så gör den. Ja, det är fan, det är utan gummi är inte bra, vet du. Det är ingen glid. Jo, jag känner nu. Nu. Hej! Oj, oj, oj! Det är jävla artig! Fan, vänta! Jag stoppar fan inspelningen, för jag tänker att det här...